Men hej hörni, vad kul att se er igen. Hoppas det är bra med er. Med mig är det bara fint. Det är lördag för mig och solen skiner och jag sitter med fönstret öppet och ja, det känns alldeles ljuvligt. Och nu tänkte jag att jag skulle göra mig i ordning. Åh, vad säger ni, mina ögonbryn? Är de inte jättefina? Alltså fy fasen vad jag har kämpat med dem. Har jag sagt det 1000 gånger? Nej, det har jag inte gjort. Men jag kanske har sagt det 150 gånger. Alltså de är ju så jäkla ojämna. Mina ögon är så jäkla ojämna. Hela mitt ansikte är helt asymmetriskt. Så att det hjälper ju inte att göra likadana ögonbryn. Utan jag måste ju göra ögonbryn så att det ser likadant ut i ansiktet. Eller hur? Det är skitsvårt. Så att nu satt jag förra helgen och bara målade och tog bort. Och målade och tog bort. Och ja, alltså jag tycker ändå att de här är... Jag tycker de här är riktigt bra. Jag tänkte börja med att lägga på den här eyeshadow primern från Lumene. Jag tycker den är jättebra. Nu tror jag att jag går på det tunga artilleriet här och kör med Revolutions Conceal and Define. För jag tänkte jag skulle göra en bra bas. Alltså som många gör när de använder sina ögonskuggor. Att man gör som en blank canvas. Man startar med en bra grund för ögonskuggorna. Jag har nämligen den här veckan, förutom mina bryn då, så har jag läst väldigt mycket ska jag säga om det här med färglära. Och det här med color wheel. Grundfärger, komplementfärger, primärfärger, sekundärfärger. Man kan göra analoga färgscheman, man kan göra monokromatiska färgscheman. Och det där har inte jag förstått riktigt. Och när jag började läsa om det där så kände jag bara att åh jäkla, här finns det information som skulle kunna göra väldigt, väldigt mycket. Så att jag har verkligen gått igång på det här. Och jag tänkte jag skulle visa er lite grann av det som jag har liksom läst då. Det är roligt. Jag ska inte göra det idag. Jag kan visa bara som ett exempel. Jag tar färgpalett. Den är nämligen väldigt bra. Den ser ut så här. Så. Och då har vi de tre grundfärgerna här då. Och grundfärgerna är blå, gul och röd. Det är de tre grundfärgerna. Och med blå, gul och röd så kan du göra alla andra färger som finns. Så egentligen, är man riktigt jäkla duktig på det här med att blanda färger, så räcker det med en ögonskuggspalett med tre färger. Så då tar vi de här enkla exemplen då. Jag vet inte, ser ni bra eller? Ska sitta åt det här hållet? Ja, det här kanske var bättre. Till exempel, ska jag säga, du blandar rött och gult. Då får man orange. Du blandar blått och gult. Får du grönt. Du blandar blått och rött. Får lila. Och vissa färger blir ju även brunt. I olika nyanser. Det var så egentligen det började. Har jag bra grundfärger så kan jag ju faktiskt sätta igång och blanda. Och få riktigt fina färger.
Så att det tänkte jag att jag skulle prata lite mer om framöver. Låter det inte roligt? Alltså jag tänker mig att jag kommer ju fortsätta lära mig massor. Och även att vi kan testa också lite blandningar. Vi blandar två färger och ser, blir det som vi har tänkt oss eller? Och vad händer ifall man lägger i lite vitt i det här? Eller vad händer om man lägger i lite svart i det här? Coolt va? Jag är jättepeppad i alla fall på att lära mig mer om färglära. Jag har faktiskt tänkt på det här. Varför tycker jag att det är så himla roligt att ta fram nytt smink då? Alltså det finns ju olika saker som triggar igång vårt belöningssystem. Och det här året har jag ju verkligen fått tänka. Ja men vad är det som gör att jag tycker om att hoppa nya ögonskuggspaletter? Eller nya läppstift? Eller nytt smink? Framförallt är det ögonskuggspaletter måste jag säga. För det är där jag har extremt mycket. Och där har jag paletter så att jag klarar mig hela livet. Och jag tror mina barn också skulle kunna klara sig hela livet på alla mina paletter. Några vänner också. Och varför triggar jag igång på ögonskuggspaletter? Vad är det som gör mig så himla lycklig när jag tittar på en ny palett? Jag går igång på det här med färger. Och jag har ju visat på den här kanalen också mina anteckningsböcker och mina färgpennor. Och säkerligen är det som triggar igång mig. När jag tittar på den här paletten, jag ska snart visa den för er också. Så jag blir så himla glad när jag ser de här olika färgerna, de här olika kulörerna. Tänker på alla kombinationer man kan göra. Och varenda färg är ju så himla vacker. Jag blir jätteglad när jag ser den här paletten. Så jag tror ändå att jag är någonting på spåren när jag ska lära mig mer om färger. För att om jag kommer lära mig själv att blanda och använda mina ögonskuggor på ett annat sätt, på ett bättre sätt, så tror jag ju att behovet av att köpa en ny palett kommer minska, eller hur? Amatörpsykologen har gjort en analys här. Så här ser den nya paletten ut. Och det är ju en Reloaded palett från Revolution. Den heter Velvet Rose. Så är den vacker. Och den går i lite rosa och väldigt många neutrala toner. Både varma och kalla. Lite någon skimmer. Någon liten brun lila. Och det här är ju en sån här vardagspalett som man även skulle kunna hotta upp looken med. Och den vill jag använda nu eftersom jag har den här färgen på min tröja. Så okej, då kör vi igång då. Jag tror jag ska försöka en kall makeup idag. Jag börjar med den här i globlinjen. Så, okej, då har vi, oj, vad mycket pigment, kolla. Gäller det att ha tungan i rätt mun här. Otroligt! Oj, här gäller det att vara försiktig. Vad ska vi prata om då? Ska vi fortsätta prata om lite grann om shopping och no buyer och sådär kanske? För den här, alltså mars har varit tuff när det gäller att nollshoppa. Jag tror att det är så här att när ljuset kommer och värmen kommer och solen kommer, alltså titta. Va? Ser ni? Alltså, och fåglarna kvittrar och jag blir piggare på en gång. Och livsandarna vaknar liksom till efter vintern.
Och med det så då får genast mina tankar iväg till med cykelturer och att jag ser mig själv cykla omkring i några fina kläder och håret fladdrar i vinden och jag har några snygga sneakers på mig och jag cyklar ner till hamnen och sätter mig och dricker ett glas krispig rosé och tittar ut över det blåa vattnet och det solglittret och med det så kommer även det här med, åh, vad har jag på mig? Och kanske ska vara snyggt med någon ny blommig klänning som kan fladdra där i vinden. Och vad har jag på ögonen? Ja, jag kanske skulle ha... Alltså, det blir som att jag vill shoppa en helt ny garderob när våren kommer. Därför att jag får bilder. Och jag kan få bilder av att sitta på kvällen på någon mysig restaurang. Och dricka ett glas rött och prata om livet med någon spännande person. Och vem då liksom? Ingen aning. Och allt det där drar igång med solen och värmen. Jag är som en björn. Jag har legat i det här nu i oktober, november, december, januari, februari. Det är ju nästan ett halvår. Och nu vaknar jag till och liksom bara, wow, vad som händer? Det sticker mig i ögonen. Kika ut och så bara, va? Ljust, solen skiner, fåglarna kvittrar. Woho, ett liv pågår där ute. Och jag bara, yes, här är jag. Och så tittar jag i min garderob bara. Svart, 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 blått, svart, svart. Självklart blir jag sådär. Jag vill ha blommigt, jag vill ha orange, jag vill ha gult. Sån är jag. Hörrni, innan jag går vidare så ska jag bara berätta vad jag ska göra nu. För annars kommer jag på att sitta och prata. Det är så här. Nu vill jag jämna till mina ögon lite grann. Och för det ändamålet så tar jag den här kalla bruna skuggan. Och det ska jag lägga då i min globlinje på olika sätt för att försöka jämna till ögonen lite grann. Ska jag försöka göra det samtidigt som jag pratar. Wish me good luck. Och det är ju det högra ögat som är liksom mallen för mig. Här fyller jag bara i globlinjen precis som den ser ut. Lite ovanför då, för det gäller ju här. Jag som har hooded eyes och negativ globlinje, alltså att det här brynbenet liksom nästan hänger ner här ovanpå locket. Jag behöver få upp min globlinje så att jag skapar en större yta att måla ögonskugga på. Annars ser ni, det är inte mycket att måla på här inte. Allting handlar om att skapa illusioner av någonting som inte finns. Är det inte underbart med smink? Då har jag försökt skugga min globlinje och en bit upp här på brynbenet. Så att ögonen ska se mer lika ut. Och det vet jag 17 om jag har lyckats med egentligen. Jag gick in med, den här bruna räckte inte så att jag gick in med svart. Då tänkte jag ha på lite, ska vi se här. Jag tror jag har på den här skimriga färgen lite grann längre ut och den här lite grann mot mitten. Spraya på lite setting spray på borsten, ska se om den plockar upp bättre. Hej Ajax. Kaninen är här. Mm. Hej. Går du komma förbi här eller? Så. Kommer du fram? Snart är det väl dags att börja med sån här lite mineralsmink, va? Mineral foundation och sånt som inte lägger sig så tjockt på huden. Så, vad har vi kvar? Lite ljusare under ögonen. Så. Sen ska jag göra fransmarkering. Sätta på lite kajal. Frågan är vilken färg ska man ha på kajal då? Hörrni? Ja,
Om vi säger att nu ligger jag på den här lila. Motsatsfärgen till lila är ju grönt. Så vill jag att kajalen verkligen ska sticka ut. Då ska jag ha en grön kajal, va? Vill jag att den ska harmonisera med övrig makeup så ska den vara åt det lila hållet. Ja, det får bli lila. Ser ni? Lila kajal. Och fransmarkering ska bara bronsa upp ansiktet lite grann. Det här med bronser, det har jag aldrig använt förut. Jag har aldrig förstått mig på det. Sen så tänkte jag testa ett läppstift som jag inte har testat förut. Det kommer också från Revolution. Och det heter Haywire. Så där tar jag mina kuddar här på sängen som faktiskt matchar min färgskala idag. Vad bra, hihi. Den här färgen är lite så här smutslila. Och jag tycker den är så himla snygg. Men jag vet ju samtidigt att lila, om det är fel nyans, så kan man ju faktiskt se nästan död ut. När man har den hudtonen som jag har. Men jag tyckte det blev jättesnyggt. Blev det inte det? Passar väl kanonbra ihop med, ja, mina kuddar i alla fall. Ser ni? Vilken perfect match med kuddarna. Blev det inte ganska fint ändå? Kanske blev lite väl smoky. Men vad sjutton, vem bryr sig? Jag ska ju bara iväg och hoppa lite djurmat. Ingen bryr sig överhuvudtaget. Okej, tack för att ni tittade. Ha det så jättebra nu. Tills vi ses nästa gång. Hej då!